Men vi börjar med något mer barnvänligt. Nu tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. För jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Tack! Detta! Jag är här för att jag tänkte jag skulle skaffa hem en chokladbiljett. Jag tycker att jag förtjänar en för att jag är lite annorlunda. Och ser inte ut precis som alla andra. Och det blir, för det, jag tror det blir ganska monotont i längden, utan man måste ha lite variation. Vänta lite, jag kom på en sak. Ja. Ni söker någon internationell, va? Ja. Kan jag få göra en annan? Ja, men kör på. Nu ska jag ut på äventyr, för jag har fått ett kall. Vänta. Jag trodde att du skulle sjunga på ett annat språk. Jag är norska. Du sjunger på norska. Ich streife durch das ganze Land, so schön weiden breit. Jag Pokémonen, jag Kajsen, men jag fin tonte man. Pokémon, attrapeser och trisoa. Ensemble pour la victoire, Pokémon. Oh, you're my best friend, in a world we must defend. Tack. Vet du vad? Bullybumpa. Nej, jag tycker att Idol behöver lite mer Bullybumpa. Ja, men jag tycker det är tillräckligt Bullybumpa här. Men kan... Det är ingen Bullybumpa. Ni har väl ingen som är likadan som jag? Jag fick nästan guldbiljett. Det är väl bra no. Är det alltså kult det där Pokémon eller? Så ja, gud, ja gud ja. Pokémon är det. Vad är det? Det är ju så dåligt. Det är helt meningslöst. För det som olika är så bra figurer med det. Som slåss ifrån Japan. Jag fattar inte det alltså. Ja, det finns vissa med klor och grejer. Men de är ju inte coola.